Tjola tjufladdring på mina godingar och välkomna tillbaka till kanalen och välkommen tillbaka till en ny video eller välkommen till kanalen om det inte har varit här sedan gammalt. Och är det ny så vet du vart prenumerationsknappen och ringklockan och allt sånt där sitter, va? Toppen! För att idag så ska vi, som ni ser i titeln, gå igenom lite brutala sanningar om mig, va? Och jag ska göra det med hjälp av det här inga spelet, sanning och konsekvens. Och jag kommer då dra kort ifrån här och besvara sanningarna helt enkelt. För det här spelet, om man kollar på baksidan, har olika snällhets/tuffhetsgrader på saker och ting. Och jag kommer självklart gå på de vassaste. Så jag ska helt enkelt svara på varje fråga för varje kort jag drar. Och jag har lovat mig själv att jag ska svara på varje kort jag drar, oavsett vad det är för fråga. Så nu tar vi och kör igång, vad tycker jag. Men de här spelen i alla fall finns att köpa på en hemsida som heter Nikotext. Och det finns fler spel än bara det här och de har böcker och lite annat också. Jag länkar den ner i beskrivningen. Och jag har faktiskt en rabattkod i. De här spelen kostar bara 149 kronor. Men med koden PINKRUBY i kassan så får ni 20% rabatt. Så jag länkar det här i beskrivningen så kan ni gå in och klicka om ni tycker att de här sanningarna, frågorna och grejer verkar roliga. Men nu tar vi och kör igång. Tar vi första kortet här då. Och där är då de svarta som är de värsta, om jag har tolkat det rätt. Första frågan. Har storleken någon betydelse? Svar ja. Och nu undrar ju folk. Menar jag längden eller tjockleken? Och jag menar båda. Både tjocklek och längd spelar roll. Folk som säger, tjejer som säger att då storleken spelar ingen roll, det är hur han använder det som spelar roll. Har folk förmodligen en partner som inte är speciellt välutrustad. Eller killar som säger att storleken spelar ingen roll. Det har jag i och för sig aldrig hört. Det är bara tjejer som säger det. Jaja. Det kan ju visserligen vara olika från person till person, men jag tycker så storleken spelar roll. För är den inte tillräckligt tjock nog, man vill gärna känna när den åker in och ut, så att säga. Och man vill att den är tillräckligt lång så att den kommer åt punkterna. Punkten sitter ju visserligen inte speciellt långt in, typ bara 5 cm, så längden är ingen större krav på, men så tjockleken är viktigare. Ja, vi går på nästa. Vilka 5 ingredienser skulle du välja till matsex? Absolut inte kolasås i alla fall. Been there, done that. Bli kladdigt som fan och skit helvete att få den. Vispgrädde är bra. Det är enkelt att få den. Fan mer. Absolut inte heller, tror jag inte. Nutella och typ jordnötssmör, för det blir också extremt kladdigt. Typ som kolasås. Jag vet inte fan. Någonting som är smarrigt men som inte blir så jävla kladdigt och så, som sätter sig som klister och så smakar gott i alla fall. Jag kommer inte på några på rak arm nu sådär. Men som sagt, vad? Kolasås jag testat, inte att rekommendera. Nästa då. Berätta om ett roligt festminne. Jo, nu kom jag på. Det här är ju då när jag var ihop med ett av mina gamla ex, många år tillbaka. Vi hade party hemma. Och det här var på en tid där han hade skadat foten. Han hoppade omkring på kryckor och var gipsad. Och vi hade fest hemma hos oss på kvällen och det var sommaren. Det var skönt väder som fan ute. Och vi fick feeling bara helt plötsligt på spontan. Bara, fan, vi vill bada. Och vi bodde då i Skäggetorp. På den här tiden var fortfarande Glyttingebadet öppet. Så vi knallar upp dit mitt i natten. Och var väl typ någonstans mellan 2 och 4 på morgonen, tror jag. Och vi skulle klättra över staketet och planka in och bada på badet. Så ni kan ni tänka er då hur det ser ut när en kille på kryckor med gipsat ben ska försöka klänga sig över ett jävla staket. Det slutade ju såklart att han fastnade med det där jävla gipset högst upp i staketet och blev hängande i gipset i staketet. Den är en av de absolut roligaste synerna jag har sett i hela mitt liv. Han skrattade ju också åt det liksom. Det var inte så att han led och hade ont och vi fick hjälpa honom ner med. Fan, det såg sjukt jävla kul ut. Yes. Nästa. Har du någonsin skylt en fis på någon annan? Nej. Jag är ju som sagt, jag har som sagt var inte vett att skämmas, va? Så jag är sån här, även om jag så lägger på en smygis de där riktigt dödliga jävlarna och man känner att det blir varmt mellan skinkorna, då vet man att det kommer lukta. När den är tyst och när det blir varmt. Den stinker fis deluxe. Då är jag mer sån här att om jag är i ett rum full med människor och det råkar slika ut en sån jävla, det är ingen som hör den, så det är ingen som kunde peka ut vem det var. Men jag är ändå den där som, börjar lukta det skit så var det jag bara, så nu vet jag. Vi tar nästa nu då. Vad är det konstigaste inom porr du har sett? Den här är ju så jävla sjuk. Jag minns inte vart eller hur jag kom över det här klippet, men det är alltså minst 15 år sedan. Och då var det ju då en tjej som spelade en amerikansk reporter utanför en grotta. Det här var på tiden och de fortfarande letade efter Osama bin Laden.
Och den där amerikanska reportern stod ju och rapporterade utanför den där grottan där Usama bin Laden skulle ha gömt sig. Och det slutade med att hans hejdukar, hans män, de skickar ut henne och kidnappar henne in i grottan och har sex med henne. Och inklusive då Usama bin Laden, och medan han står och pumpar på henne bakifrån. Så säger killen, Al-Qaida, Al-Qaida. Blir såhär bara, på riktigt, finns det någon som går igång på det här? Så not my cup of tea. Jag satt mest bara askar och tyckte det var liksom en grov jävla komedi-parodi på hela situationen. Men ja, den var redigt sjuk. Har du någon gång blivit bunden av en partner? Jajamän, flera gånger. Mer än så behöver jag inte säga. Vilket är det mest oanständiga förslag du har fått? Bortsett ifrån alla weirdiga DMs där med från karar som vill göra både ditten och datten, så är det faktiskt inom mitt fotojobb, kan jag säga. Jag hade en manlig kund som hörde av sig till mig och ville att jag skulle fota honom medan han låg och onanerade. Japp, det toppar nog det mesta, kan jag säga. Vad är din åsikt om gruppsex? Åsikt? Jag tycker väl inte riktigt att man kan ha en åsikt om det. Liksom, whatever floats your boat liksom, och du mår bra av att göra det liksom. Alltså, såna här grejer som inte drabbar en själv eller påverkar mig på något sätt tycker jag liksom ingenting om, för det drabbar inte mig. Sen på yngre dagar ska man inte, för skulle jag ljuga om jag säger att jag inte har liksom fantiserat om det själv, men jag skulle nog aldrig ha modet nog att fullföra det. Fast i och för sig, ni vet den där videon jag berättade om in one night stands, där var vi ju 3 tjejer på en kille, om det är nu klassat som gruppsex, det vet jag inte, för vi 3 höll ju som sagt var inte på med varandra. Jaja, jag länkar den videon här uppe i infotecknet så ni kan titta på den om ni inte har gjort det. Men nej, jag tror inte den kan klassas som gruppsex. Nej, men som sagt så, tycker de som gör det, tycker om det, fan, då är det väl upp till dem. Skit vill jag i. Vilket är det värsta stället du kräkts på? Ja, den här kan jag ju svara på väldigt enkelt. Det var när jag gick i 2:an eller 3:an, tror jag. På grundskolan då, inte gymnasiet. Åkte på maginfluensa mitt på lektion. Och jag sitter och känner att jag mår mer och mer och mer illa. Till slut så känner jag bara, nu är det på väg upp. Så jag reser mig upp för att springa ut i toaletten. Bara innan jag ens har kunnat komma fram till dörren för att öppna och ta mig ut i klassrummet, så kommer kaskadspyan rätt ut på golvet framför hela klassen. Yes! Och vilken jävla lärare då, som tvingade mig att själv torka upp det där innan jag fick gå hem. Yep. Det var mitt pinsammaste moment i livet, kan jag säga. Som sagt, det ska mycket till för att jag ska skämmas, men då skämdes jag fan mig. Beskriv handlingen i en porrfilm du har sett. Beskriv handlingen. Vem fan orkar titta på handlingen? Det spolar man ju över. Så nej, det kan jag svara på. Vad tänder du på? Nämn 5 saker. Vi kan ju börja med män då. Då är det män med långt hår. Det är bara kolla min man exempelvis. För jag har ju den, alltså typen på kara liksom, som har ett väldigt Jason Momoa Aquaman typen helt enkelt, som ser ut som en hårdrocksbiker. Det är liksom min typ. Jajamän. Och pratar vi tjejer så är det ju långt mörkt hår, fina tuttar och rumba. Japp. Var det 5 saker? Ja, men det måste det ha varit. Ja, män i uniform. Oh, poliser. Det är det sexigaste jag vet. Vilket är det märkligaste stället att onaneras på? På bussen. Och nu snackar vi inte en fullsatt buss, nu snackar vi landsbygdsbuss. Bussen var tom, jag sitter längst bak, det var ingen som var i närheten, ingen som kunde se eller höra. Det var långt att åka, jag var uttråkad. That's it. Lite tidsfördriv sådär liksom. Vad är det första du skulle göra om du var osynlig? Smyga in till folk när de har sex och kolla på. Berätta om något du brukar fantisera om. Ja, som jag sa, jag älskar, alltså det finns ingenting som tänder mig mer än en polis. Jag vet inte vad det är, om det är batongen, att de går med vapen på sig, jag vet inte fan. Poliser är jävligt sexiga helt enkelt. Berätta om dina erfarenheter av polisen. Ja, den här kom ju jävligt lägligt. Ja, den första erfarenheten, det var ju då när jag rymde hemifrån. Och jag fick vart hämtad av polisen och vart skjutsad därifrån. Och sen en gång jag åkte dit för snatteri, när man var ung och dum. Där tar vi en storytime längre fram, för den sättet jag åkte dit på var lite underhållande i en väldigt stygg situation så att säga. Ja, hur många orgasmer har du fått som mest på en dag? 17! Den har jag i huvudet, för jag och min nuvarande man hade lite roligt en dag. Eller han hade roligt, han ville testa, för jag är som sagt var väldigt känslig, väldigt lättriggad om man säger så. Det krävs inte mycket för att det ska hända någonting där nere, så han ville testa en gång och se hur många gånger han kunde få mig att komma helt enkelt. Och vi räknade till 17 då,
Sen hade vi också jävligt roligt en annan dag. Att jag ville testa för att se hur många gånger efter varandra jag kunde få hans att stå. Det var också 10 gånger. Vilket av dina kroppsdelar är du mest nöjd med? Jag skulle säga mina ögon, om det räknas som en kroppsdel. Som sagt, jag älskar ju allting som är unikt med mig, som får mig att sticka ut ifrån alla andra. Och är det någonting som får mig att sticka ut ifrån alla andra så är det ju min ögonfärg. Så ögonen. Och nu har vi höll på en stund så vi tar sista nu. Beskriv din hångelstil med 3 ord. Förbannat jävla passionerat. Jajamän. Och som sagt då, tyckte ni de här spel eller de här sanningarna var verkar roliga liksom, om man har svårt att komma på sånt här själv. Så finns det som sagt va en hel jävla drös att ta. Så att det kommer ju räckas till ett par fester framöver. Och de har även ett jag har aldrig spel som jag ska köra ihop med en kompis i nästa video. Det kan komma någon video annan emellan den här, det får vi se. Och så har vi även den här, ni vet, med de sitter allmänt med kompisar och pratar skit exempelvis och har lite svårt att komma på samtalsämnen, så har vi även det här, bästa snacket. Och då har vi ju en jävla massa kort här i med olika samtalsämnen, och det står 4 stycken på varje sånt här kort. Och det är som sagt va, ett gäng. Vi kan bara liksom dra några exempel. Vilken karaktär från en bok, film eller tv-serie identifierar du dig mest med? Varför då? Eller den här, vilket personlighetsdrag är du mest stolt över? Vilket är du minst stolt över? Ja, massa liksom sådana här exempel. Som exempelvis, om du skulle skänka bort 1 miljon kronor idag, vilken typ av välgörenhet skulle du ge pengarna till och varför? Så det är liksom jättebra saker för att lära känna en människa på djupet, liksom lite mer. Så här saker som man kanske inte normalt sett skulle komma på att prata om. Ja, det finns massor olika samtalsämnen i den här. Om man hamnar i en sån situation, man har svårt att komma på själv vad man ska prata om, så kan man bara dra några kort och hitta lite samtalsämnen helt enkelt. Men som sagt, koden PINKRUBY ger er 20% rabatt och den koden gäller ända fram till sista juni. Så ni har fram till dess på er helt enkelt. Tack som fasen för att ni tittar på denna videon, så hörs vi och syns vi i nästa. Love you! Bye bye!